Hallå allesammans, Swedish House FIFA här och jag är tillbaka med ett nytt karriärläge. Innan jag börjar med detta så vill jag bara säga förlåt att jag inte har lagt upp detta tidigare, men jag var tvungen att gå iväg och det blev massa sånt. Så det här kommer bli en sen upload som sagt, och den här kommer komma runt 10 på en fredag, men jag hoppas ni kommer tycka att det är okej ändå. I den här första matchen som ni nog redan har sett så möter vi IFK, och där ser vi Boubacar Lamptey när han är som bäst. Han är fort väldigt, väldigt bra, fast han inte har gått någon nära sin potential. Men Majed Vares gör mål i 13 minuten och det ser väldigt bra ut för oss. Majed Vares fortsätter göra mål och han är helt sjuk. Han är 78 overall tror jag, något sånt nu, så han är ju, tar ju alla spelare i ligan och han är väldigt, väldigt duktig. Han är fortfarande värd 7 miljoner, vilket jag tycker är lite konstigt. Han borde vara värd lite mer faktiskt. Men jag gör ett väldigt dåligt misstag här med Boubacar Lamptey. Jag tar ut honom, glömmer ta in honom igen. Och Joel Johansson gör mål för sin gamla klubb. Joel Johansson som spelar i Elfsborg egentligen, men måste ha blivit köpt av IFK, vilket är ett ganska bra köp faktiskt. Han är en bra spelare. Men John Taylor snor bollen någon minut efter och Majed Vares hinner den passa Tim Payne, och det är ett snyggt arbetat mål. Jag vet att det är en sån där passning och jag vet att online är det väldigt störande att få ett mål emot sig så. Men offline kan du göra det när du vill tycker jag. Och här ser vi Majed Vares, han springer på väldigt bra. Jag tycker det är rätt så dåligt att han blåst av där, men så blir det ju. Men det hade varit riktigt nice om de hade kört på där, för det hade, ja, det hade gjort, det hade funkat om man säger så. Men jag tar ut Nasir Mohamed för han har fortfarande bara 45 stamina bara. Och jag tar in Josef Elby. Josef Elby som inte har imponerat så jättemycket, men jag försöker spela honom så han blir får lite speltid. Tim Payne missar där, men jag drar in något med Makondele och det är en dålig tackling av IFK-försvaren. Och jag får en straff och det är ju bara en person som ska ta den i laget och det är ju självklart Majed Vares. Och kolla vilken straff, rakt upp i krysset, det är en väldigt snygg straff. Jag vill bara säga detta, att jag kommer lägga upp en Ultimate Team-video imorgon. Det kommer inte vara online-spel för att av någon anledning så nästan varenda online-match jag spelar så laggar det. Det är bara för att på PC finns inte så många spelare som spelar. Så det är rätt så tråkigt, men jag vet inte hur jag ska göra det. Men det var matchen, jag vinner med 3-1 mot IFK Göteborg. Den här nästa matchen kommer vara i Europa League, eller Europa Cup som det kallas på FIFA. Majed Vares fick en 9,7 poäng rating där, vilket är väldigt, väldigt bra. Så Malaga, ett riktigt starkt lag. De har många spelare som är över 80 overall och de har Kameni som är en riktigt stark spelare och Buonanotte som bara är 1,53 cm lång, vilket är helt sjukt kort. Ni ser honom där, väldigt kort. Så detta, jag visste att detta skulle vara en riktigt tuff match och jag får inte den bästa starten som sagt. Fernandes får en rätt så tur mål, stolpe in, Boubacar Lamptey, ingen chans att komma ner så snabbt. Jag menar, han är ju bara 64 rated än så länge, men snart kommer han nog börja ta sådana skott. Den går stolpe in och jag tänkte, fan nu kommer jag tappa poäng här. För jag har ju Newcastle, jag har ju Klubb Brygge, så jag har starka lag, tuffa lag med. Malaga får en riktigt bra chans till här i 30:e minuten. Det går i ribban. Men direkt här så ser vi John Taylor. Och han har ju riktigt bra pace. Och kolla hur snabbt han springer förbi Monreal. Och det är ju så bra. Och jag passar Majed Vares som gör sitt första Europamål för klubben. Och det första Europamålet i för hela säsongen. Och ja, jag tyckte det var viktigt. Det var viktiga poäng. Och det var, ja, det var snyggt av Taylor. Så 1-1 i halvleken. Och här ser vi ett par resultat. Elfsborg har 1-0. Såg jag inte riktigt vilket lag det var, men ni kan ju alltid pausa där. Men jag tror Elfsborg ledde med 1-0 i halvlek. För Elfsborg vann ju ligan då. Men det hände ingenting i andra halvlek. Och ja, det blev 1-1. Ett poäng mot ett sånt starkt lag tycker jag är helt okej. Okay. Så det var rätt så bra. Men ja, sista matchen här kommer vara mot Malmö FF. Och Malmö FF ligger på femte plats
De har en oavgjord och två vinster, så de spelar bra. De vann ju mot Dynamo Moskva, såg man där. Vilket är riktigt bra faktiskt. Och här ser vi att jag spelar med några andra spelare. Jag spelar med Pikowski, Zuta. Några spelare jag aldrig spelat med. Testa dem. För att det var några som var ett par trötta efter Europamatchen. Men i 45 minuten gör David Löfqvist. Jag hittar bara på namnet, men det låter bra. Så Löfqvist gjorde mål där. Och det stod 1-0 i halvlek. Och jag kände... 1-0. Jag vet inte riktigt vad det är värde. Hände inte så mycket mer i den här matchen faktiskt. Men ni får se. Och här får de ett drömläge i Malmö. Men jag vet inte hur de inte satte den. Så det är väldigt skumt. Och här ser vi Majed Varis med ett... Det är nästan ett ultimate team-värdigt skott. Vilket skott av Medvaris. Och han... jag vet inte vad det är för målgest. Men det är en riktigt snygg målgest. Och ett riktigt snyggt mål. Så det passar ju väldigt, väldigt bra. Medvaris snorbollen. Får tillbaka en stenhållskott. Och rakt i krysset. Dahlin har inte en chans. Men den här matchen skulle inte vara över. För Nilsson skjuter här. Och det är en väldigt bra dubbelräddning av Boubacar Lamptey. Medvaris hade gjort 8 mål i alla matcher. Förutom vänskapsmatcherna. Men i 83 minuten gör René Makondele mål. Och det är ett snyggt passmål. Och det är ju Elsby med... det är ju Elsby med passningen. Och detta kommer vara episodet. Jag hoppas ni tyckte om det. Förlåt att det kommer lite sent, men så blev det. Och ja, nästa episod kommer imorgon, eller övermorgon som sagt. Och vi ses då. Hej då.